Tobbe, och kul att du kritar på för den här säsongen. Ja, fantastiskt roligt. Taggad? Ja, jag är taggad. Det känns bra. Det ska bli kul att fortsätta spela bandy med bra grabbar i laget. Men det ska bli kul att spela en högre serie också med det här laget. Ja. Det var ju, förra säsongen var vi ju lite för överlägsna. Du var ju inte med i alla matcher heller. Nej. Det behövdes ju inte. Nej, jag vet inte om det behövdes alls, men grabbarna gjorde det bra. Ja. Det ska bli kul att möta liksom, lite bättre motstånd med det här laget. Se vad vi står med. Ja. Tycker det är bra spelare i laget. Ja. Att utmanas själv utvecklas man för också. Så är det. Ja. Och vi behöver ju någon. Nu tänkte jag säga, du är ju inte gammal, men du är ju oerhört erfaren, vilket är också nyttigt för det här laget. Ja, jag hoppas jag kan bidra med. Jag har ändå gjort 10 år i livsserien där, så jag hoppas att samla på mig någonting. Sen om grabbarna vill lyssna eller inte. Fast det vet vi att de gör faktiskt. Ja, de ser upp till dig. Och jag brukar säga så, du tar ju inte så stor plats, men du tar plats. Ja. Och jätteroligt och kul att du fick tillbaks glöden här efter semester och sommar. Ja, de lovade att du skulle med som massör igen. Det var det viktigaste. Ja visst, få ordning på de där stockarna till vader. Ja, jo då. De ska vi ta hand om. Ja, nej men jätteskoj, nu får du ut och köra på här nu då, så vi kommer i form. Försöka träna lite. Tack Tobbe. Tack.